Godmorgon internet! En sak idag nummer 476 den 6 februari 2024. Och om jag berättar för er att jag har första mötet klockan halv sju idag så kan ni tänka er att det här verkligen är svinutan. Men det är härligt, vad gör man inte för att prata en sak idag? Eh, och en sak idag handlar om eh, Någonting som verkligen utmanar tanken och det är att Sam Altman och hans vd-kompisar i Silicon Valley har ett, ett vad, de har en vadslagning om vilket år som blir det första året när vi ser en persons unicorn. Och ni vet en unicorn det är ju ett, när en, en startup når en miljard dollar i värdering. Och värdering är ju svårt, för publika bolag som handlas på börsen, där vet man ju hur deras market cap ser ut. Men när det gäller startups så är det ju mycket svårare. Det man brukar titta på det är ju när de blir uppköpta, eller när någon investerar i dem. Eh, om man köper 10 av ett bolag för 100 miljoner, så kan man ju säga att bolaget i sin helhet då kanske är värt en miljard dollar. Eh, och den här tanken om ett en miljard dollars en mans biolog. den låter ju först fullständigt bisarr. Men det handlar ju naturligtvis om hur, hur AI gör det här möjligt. Och då kommer jag att tänka på ett gammalt favoritcitat ifrån professor Lawrence Lessig som sa så här om internet. Han sa, jag är professor så jag får lov att slå fast det självklara. Och jag säger, det finns ett internet. Det här internet, det gör saker. Internet gör saker möjligt. Och sen så säger han, Internet gör också det omöjliga möjligt. Det har vi sett bevisat på lite olika sätt tidigare. Vi har liksom sett hur, hur företagsvärderingar har, har <laughs> ja, ganska bisarrt egentligen, som, som tar Whatsapp 2014 när Facebook köpte dem för 19 miljarder dollar. Då var de 55 anställda. Det gör att WhatsApp per anställd värderades till 345 miljoner dollar. Ganska nära en miljard dollar per anställd alltså. Och vi har ju andra exempel på enmansbolag. Vi har Marcus Frind till exempel, den här kanadensaren var han väl, som drev Plenty of Fish och han var ju ensam och drev det bolaget när de hade en omsättning på långt över, eh, tror jag, långt över 15 miljoner dollar om året som han ensam körde det här bolaget. Vi har, så precis i, i helgen här så fastnade jag i Pewdiepies gamla videos, eller nya videos rättare sagt. Alltså Felix Kjellberg, vår gamla första YouTuber över 100 miljoner prenumeranter. Och internet gjorde ju möjligt för honom att som ensam skapare göra videos och landa på, jag tror väl hans net, nettovärde idag ligger på någonstans runt 120 miljoner dollar eller något. Och det var så fint att se han och Marsha och lilla Björn när de tomtade omkring i Tokyo och gick på julmarknader och sådär. Hur, liksom, hur internet har, har gjort möjligt för honom att ta den platsen. Eller, eller Wikimedia som bara har 550 anställda totalt världen över men som jag betraktar som fullständigt priceless i det man lyckas leverera via. Eh, via alla frivilliga krafter. Och Roblox är väl också ett exempel. De är väl ett, ett tusental anställda idag, har en värdering på 49 miljoner dollar per anställd och det är ett publikt bolag så här vet vi att det är de siffrorna som gäller. Det är lite grann samma sak där, ett litet kluster av anställda som managerar ett stort antal frivilliga som hjälper till att bygga tjänsten. Ehm. Men det som är nytt här nu det är ju naturligtvis hur AI kan ersätta till och med det minsta team du kan tänka dig. Och det är ju det som är, är visionen med det här, det är att AI kan gå in och och fylla på med de kompetenserna som behövs. Jag menar traditionellt i en startup så har man alltid sagt att du behöver någon som är teknik och, och produktdriven, du behöver någon som är säljdriven, du behöver någon som är duktig på kommunikation och så vidare. Men väldigt många av de rollerna menar man nu att en, en skicklig AI-domptör eller en skicklig AI-orkeströr kan, kan lösa det själv istället. Och jag bara tycker det, det är fascinerande och spännande och, och man kan naturligtvis ha massor med synpunkter på du vet ultrakapitalism och man kan ha synpunkter på mänskliga värden och allt vad det nu är va. Men bara lek med tanken att du skulle vara den första singelentreprenören som driver upp ett bolag som är mätt en miljard dollar. Vad skulle du göra? Vad är din edge? som du kan sprinkla AI över och se till att du blir den första singelentreprenören med en, en Unicoin. Det tycker jag du kan fundera på idag. En sak idag, nummer 476. Vi ses imorgon!